Lisa, glöm inte att politiken är en eld. Mm. Min vilja är ett spett. Mm. Och du är en liten, liten spädgris som snurrar på det spettet över den elden. Mm. Ja, kanske inte en spädgris. Du är en paprika. På ditt spett? Ja, precis. Jag älskar paprika. Ja, okej. Okay. Ja. Keep up the good work, helt enkelt.